ditt leve fira. Hurra, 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 hurra. Bra, Ida. Allt tappade det på. Och jag ska vara med. Ida ska pappa kalla. Nej. Ida, det är bra för mig att vi är alltid nu. Jaha, jag hade sån skriven. Det där var ju inte bort här. Då är det din då, Jerry. Mm. Kan du hålla tystna? Det här hjälper då. Nej, det var ju fast. Men drack inte jag den här. Han tar på. Var satt han någonstans? Du tog där garen sen. Jag la ju socker i honom. Vem ger man först ja, till? Men farmor. Han sker ligger på fatet. Äldst vår först. Hur stor bit farmor? Ja. Då får alla komma och dela på alla. Så? Ja. Farmor är störst. Oj. Ta med den där. Så. Ja, det var ingen sylt i. Vilken tur. Och inte enda kan du äta din egen tårta? Det ger du till Jerry. Du kan ta lite större bit. Ni är ju 6 stycken. Vad är pappa? Vi vill ha mycket. Det är för mycket för Jerry. Nej, Jerry. Har du fått någon vila på klänningen där? Det är för mycket för Jerry. Kör nu. Det är utmärkt. Det syns ju till Ida. Han gillar inte sån här tårta. Det är någon felsydd grej. Felsidig grej, den var ju inte så... Hallå! Vi får gå tillbaka. Ida! Felsidig, kanske ska vara så. Hur många år var du fyllde nu? Kan du säga här i kameran? Men kan du sluta peta? Dragan, hur många år fyllde Ida här? Ska inte du ta ett foto, Dragan? Ja. Jo. Ida fyllde 16 år idag och det är inspelat söndagen den... Varför datum idag? Det är den... Och telefonen ligger ju där borta. 17 söndagen är 17 juni 2018. Det är ju inte ett puck och ditt... Ja, men du slängde bara ner den. Vilket jäkla pucko alltså. Men varför har du den? Fattar emot den för jag visste att du skulle slänga ner den. Ja, kolla upp hit då Ida. Nej, jag tittar upp hit. En snabbis bara upp hit. Såg du det? Då är du på bild i videon nu. Hon bara slängde ner min tårta. Ja, det var ett misstag. Det var vinden som var så stark så den blåste vidare så att säga. Kan du lägga ner den nu? Då. Har alla fått den? Nej, det ser du väl att alla inte har. Jag har du. Vi ska kolla hur det går med odlingen här. Ja, titta. Lök, tomater och potatis. Och solrosor. Vem ser det här? Det är Jerrys. Vem är min då? Vem är dina? Det här är Jerrys. Nu blir det tårtätning här. Kom nu. First expression. Klart slut från... Idas födelsedag. Vi tjuvfirar den en dag innan och hon egentligen fyller år. Men jag stör mig på det här. Klart slut. Varför sa du det?